Hej och välkomna till en ny vlogg. Nu var det väldigt länge sedan jag vloggade. Känns det som i alla fall. Jag har faktiskt filmat en del som jag sagt tidigare. Jag filmar en del emellanåt. Men det blir liksom inget sammanhängande. Och då är det inte kul att lägga upp. Men jag tänkte faktiskt att jag ska ta och sätta igång nu igen. För jag har en massa saker som jag vill filma och som jag tycker är kul och är exalterad över. Och bland annat att jag ska plantera lite plantor till helgen. För jag har allting hemma för att göra det egentligen. Jag skulle vilja åka till Bauhaus och köpa såna här gjutrör som man gör cementpelar av. Göra pedestaler. Men vi får se hur det blir med helgen, för att det kommer alltid upp någonting som man behöver göra mer eventuellt. Så, men nu är det fredag och jag har hunnit lämna barnen på förskolan. Jag har jobbat och nu är jag faktiskt utanför gymmet. Så jag ska in och träna. Men jag tänkte att jag börjar den här vloggen och sen går jag in och tränar. Och efter det så ska jag bara hem och vi ska kolla på Bäst i test och äta tapas. Eller ja, tapas. Det är så här, sånt som vi tycker är gott. Dadlar i, bacon och lite lufttorkade skinkor och ostar och kex och lite sådana godsaker. Och ja, igår så fick jag även veta dödsorsaken till min pappa. Det här är någonting som är helt nytt för mig, men det är också för att jag har aldrig haft någon nära som har dött. Ingen som har varit så här nära eller någon som jag har behövt ta hand om. Min farfar dog ju förra året. Men så nära så att jag har liksom behövt ta hand om det. Och tydligen så tar det en viss tid för rättsmedicinska att göra den här utvärderingen. För att de måste kolla alla kroppsdelar och ta prover och allt sånt där. Och det är ju så att de hittade min pappa den 4 december. Och läkaren sa att han antagligen hade somnat den 3 eller den 4 december. Det går inte att fastställa helt 100. Men det är det datumet som de har satt. Den 3 december då. Vi har tagit för givet på grund av att min pappa har haft ett problem. Att det har varit det som har orsakat pappas bortgång då. Men jag fick veta att min pappa hade ett för stort hjärta. Vilket kom som en jättechock för mig och min bror. Han har haft ett för stort hjärta. Nästan dubbelt så stort som man ska ha. Och på det så har han haft inflammationer. Och antagligen har det blivit för mycket för kroppen att liksom sköta om med ett för stort hjärta. Jag har inte fått alla papper och alla termer och allt sånt där. Så vi ska kolla på det nästa vecka. Men det är i alla fall summan av kardemumman på det där. Vilket kom som en jättechock för oss. Det här var ingenting som han själv visste om heller. Det är jag helt 100 på. Så att vi trodde att han hade misskött sin diabetes eller någonting i den stilen. Så. Fast det är skönt att veta också att det inte var på grund av andra orsaker liksom. Lite tråkigt att börja vloggen så här, men det har varit lite så här för mig nu. Jag är glad och jag blir ledsen emellanåt, och så fort det dimper ner någonting i brevlådan, en räkning eller någonting som har min pappas namn på det eller någonting sånt där. Min pappa och jag träffades ju inte varje vecka eller något sånt där, utan vi träffades kanske
4 gånger om året, men vi pratade väldigt mycket i telefon. Så att vi, det kändes ju inte som att det gick så lång tid emellan. Men så att därav så påverkar det inte min vardag så mycket. Det är inte så att jag går förbi hans hus varje dag eller åker förbi eller något sånt där. Utan de gångerna som det blir påtagligt är ju när jag får hem någonting som påminner om honom. Eller när vi är uppe på landet eller sånt där. Så att, och jag är helt öppen till att prata om det. Och jag har inga problem med att folk frågar saker. Det spelar ingen roll vad de frågar. Jag har ingenting emot att svara på det. Och jag tror också att det är någonting som de flesta skulle säga att man känner när man har någon som är bortgången. Det är allas tisslande och tasslande. Ingen vågar fråga någonting. Ingen som liksom kommer fram och tar liksom och frågar verkligen. Utan man känner bara att folk tittar på en med en blick som bara stackars dig. Och då blir det så mycket värre tycker jag. Att folk, de vet att man har, att det har hänt. Men det är ingen som vill prata om det för att de tror att de ska göra saken värre. Och det blir ju absolut inte. Jag är i alla fall inte den som tycker om att vara tyst om det. Utan jag är den som gärna pratar för mycket nästan. För att jag bearbetar det så. Det är liksom min typ av terapi. Men så jag hoppas att vi ska kunna slutföra bouppteckningen snart. För den är fortfarande inte klar så att... Det är mycket som ska göras och jag skulle lätt kunna göra en typ liten vlogg om det sen. Om liksom vad det är för steg man går igenom när det är en nära som har gått bort. För att jag har verkligen tyckt att det har varit jobbigt med alltså att inte veta saker. Ovetandet om allt som man bara väntar svar på. Det tycker jag är jättejobbigt. Så jag har ju blivit helt störd och gått in på Vita arkivet och börjat skriva upp. Så att skulle jag gå bort, då kommer mina barn och min man få veta allting från Vita arkivet. Och det är liksom Fons hemsida som liksom, det står allting vad jag önskar bli begraven, allt sånt där. Så de behöver inte ens tänka på det. Och alla mina abonnemang, allting står där. Så att det finns ingenting, det finns inga frågetecken egentligen. Sen kommer det väl med åren, men ja. Jättetung konversation att börja med, men jag tänkte att från och med det här så kör vi på lite roligare saker. Men där står i alla fall, där är min status på idag. Och nu måste jag sluta prata för att jag är jättekissnödig och jag tror att jag ska köra ett axelpass kanske. Jag måste bara skriva in min parkering här också. Så kul att jag är tillbaka känner jag. Och jag hoppas ni tycker att det är lika kul. Så nu kör vi igång helgen.
Så, god morgon. Nu är vi på väg ut och ska leka. Och Rickard och Jax är på CrossFit. Och vi ska gå och slänga lite sopor. Och sen ska vi vara ute. Vackra vårvädret. Häng med. Vad är det för något? Är det en pipifågel? Ja. Ja. Ska du komma? Titta. Ska du säga hej? Ja, hej. Hej kråkan. Oj, oj, oj. Hej, hej, hej. Ska vi gå ner till soporna? Hej, hej. Oj, hon flyger. Ja. Jaha. Ska vi gå ner till kråkan eller till soporna? Nej, du vill kolla på kråkan. Ja. Kom en till här, Kit. Där. Tror du de är hungriga? Ja, jag tror också. De letar mat. Ja! Oj! Ja. Hej, jag är lite besviken med mig själv. För att grejen är, jag skulle ha filmat, jag åkte till Lenna och handlade. Det finns plantagen och lite olika butiker där. För jag skulle köpa sån här guldpalm, tror jag de heter. Sån här. Två stycken har jag köpt, så vi ska placera ut här i lägenheten. Men jag har inte filmat någonting. Grejen var att sista sekund, min brorsa ringde, så att jag frågade faktiskt honom om han ville följa med och handla. För hans bil är lite tråkig, så att han har fått låna min bil några gånger. Men så eftersom jag ska iväg så frågade jag honom om han skulle följa med. Och det ville han göra, så att därav så glömde jag filma. Min bror är lätt en av mina favoritpersoner, förutom mina barn då och Rickard, så att det blev lite för jag glömde bort det helt enkelt att filma. Men det var i alla fall de jag köpte, och nu tänkte jag att jag ska göra halloumi stroganoff. Så jag tänker att ni får se lite. Jag har redan börjat hacka och fixa lite, men ni kan få se resten. Det är första gången jag gör det, så att jag hoppas att det ska bli gott.
väg till tåget. Armarna kitt. Vem vill ha mat? Mat! Ja! Kitt, här! Vill äta? Ja! Nu glömde jag faktiskt visa när jag smaksatte kombuchan och allting. Men jag fick ett tips på jobbet av en kollega som bara kör med ingefära. Så det testade jag nu, som ni såg. Sen så imorgon tänkte jag... Jag har tagit tomater. Så ni ser, jag gjorde lite extra här. Jag slängde ner lite plommontomater i den här. Vi får se. Cocktailtomater var det. Och körde som ett litet växthus. Så de ska jag plantera om. Jag har kollat upp på hur man ska få en tomatplanta att bli liksom stabil. Så vi får se om det funkar. Sen så tänkte jag, jag ska försöka mig på melon. De skulle tydligen ligga i vatten i ett dygn. Så då ska vi plantera dem imorgon. Och sen så har jag ett gäng med andra frön som jag tänkte köra på. Jag kommer! Jag ska visa snart. Nu ska vi se här. En gurka. Så har vi valmo, chili. Kroktomat och så är det smultron. Så, nu ska jag vika lite kläder här. Vi får se. Ja. Hej min pappa. Det är en gammal bild också, att han ser, såg inte riktigt ut så här nu. Men, ja. Ja, jag har lite grejer här som jag tänkte faktiskt att jag ska göra om. Ni ser formen på den här, jättefin. Men de här blommorna är inte riktigt min stil, så jag tänkte att jag ska spackla och måla dem här. Till en roligare, kanske dekorera med makram snöre och lite detaljer så här, så att det blir lite boho. Jag tyckte om den formen. Nu har vi den här också. Så, nu ska vi gå ut och idag tänkte jag faktiskt att jag ska dra igång med växthusjobbet, eller vad man säger, minibuhuset som jag har på balkongen. Så jag kommer plantera lite frön idag, som jag visade igår. Och
Och Rickard ska rensa vårt förråd och köra bort till vårt 24 storage förråd. Men nu ska jag gå ut till grabbarna. Vi ska slänga lite sopor och sånt där. Häng med. Det är söndag idag. Ska upp i trädet? Nej, det var ju inte. Det var ju inte. Ska jag visa hur jag gjorde? Det går inte när du filmar för jag börjar garva. Men du var ju inte längre upp än vad jag var. Nej, jag var ju halvvägs uppe. Det fick jag. Jag var ju nästan uppe. Det var ju det sista bara. Skrattar jag inte? Ja, det var ju du hånade mig så jag bara, är du gammal? Ja, nu då? Ta tillbaka alla. Ja. Nej. Vad ska du göra där nu då? Jag skrapade upp på insidan av låret kände jag. Pappa är i trädet. Jack, får vi kolla på pappa? Nej, nej. Kom mina små kycklingar! Hej! Nu har Rickard och Jax tagit med sig alla våra saker som skulle till vårt förråd och lämnat dem. Och jag och Kit var nere till vårt soprum och kastade alla gamla typ laddar och sånt där. Vi länsade ut verkligen hela, eller Rickard ska ha mycket mer skäd än vad jag ska ha. Kit, var försiktig! Ja, och nu har vi faktiskt gjort så att eftersom vi har haft massor att göra hela dagen och det här med att det är stökigt överallt. Alltså jag känner att det bara drar ut energin innan man har fått allting och liksom klaffa in i alla hyllor och allting. Så nu bestämde vi oss för att vi har beställt på Max. Så Rickard och Jax åkte direkt från förrådet och hämtade Max. Så de är på väg hem nu. Så därav har inte jag hunnit börjat med mina odlingar. Men jag tänker att jag gör nog det ikväll. Här på köksbordet. Lägger ut sopsäck. Och så gör jag det ikväll. Filma det. Det kommer kanske vara lite sämre ljus än vad det är när det är dagsljus såklart. Och sen så blir det redigering imorgon. Och på tisdag så tränar jag. Onsdag så kör jag
En DIY. DIY, så heter det. Så får ni se vad det blir då. Jag ska även någon dag här i veckan, istället för att träna, så ska jag åka och hjälpa min lillebror med, han ska ha en spegelvägg, en sån här industrispegelvägg som jag ska göra i veckan. Och det blir så mycket att filma. Jag är så taggad, men jag tror att det är vädret som gör det också. Nu vaknar svenska folket. Men, och jag har sett att jag har 70 prenumeranter. Och jag har ju liksom aldrig tänkt att det här ska vara någonting som andra ska titta på, utan snarare liksom, jag tycker det är skitkul, jättekul, att gå tillbaka och titta på gamla avsnitt för att man ser barnen, hur de var då och sådär. Så igår så satt jag och Rickard och kollade på typ gamla avsnitt från somras. Bara för att få lite pepp också på sommaren och Fagervik och allt sånt där. Och jag hoppas att jag har goda nyheter snart. Om allt. Det finns så mycket roligt att berätta sen. Men jag vill inte jinxa någonting. Så att jag gör inte det ännu. Hej. Vill du säga någonting? Vill du säga något? Kan du ge en puss och en kram? En puss? Puss? Åh, tack. Vinka. Ja, vi fortsätter med dagen. Klockan är i alla fall 16:37, så det är inte så mycket kvar av dagen. Här ska jag odla melonen, tänkte jag. Ja, då blir det här och melonplantorna. Vad gör du? Ska du ställa? Vad nu? Kan du vinka? Vinka. Ja, nu har grabbarna somnat och Rickard på CrossFit. Så att jag tänkte, vi hade en hantverkare här idag som satte upp skenor i taket.
Som satte upp skenor så vi kan ha skengardiner. Och jag har väntat, alltså vi har bara inte fått arsle ur vagn, vad säger man. Så att nu tog vi in en snickare, eller en hantverkare som fick sätta upp den. För att jag kände bara så här, när det är så här burspråk och jag vill att den ska liksom svänga med taket så här. Så att den går runt hela. Så försökte jag måtta och tittade liksom så här, men jag tycker det är så svårt hur jag ska utgå ifrån, speciellt när det svänger. Hade det bara varit en rak liksom sträcka så hade det varit fine. Egentligen så skulle jag ha redigerat nu, men jag vill bara stryka gardinerna och hänga upp dem. Jag är så taggad. Jag kan inte hålla mig, det blir det. Men här är i alla fall före då. Hur börsvåket ser ut. Ljuset är inte det bästa här nu. Men här. Redigerar sista på vloggen nu. Jag får prestationsångest när du tittar. Jo. Jag tänkte jag skulle avsluta den här vloggen. Och få in det här avslutet. Men. Jag tänkte att i nästa vlogg. Så ska jag visa hur det ser ut i vardagsrummet när vi har satt upp allting och eventuellt gjort klart. Och nu idag har vi faktiskt varit och kollat på soffa, men... vi satt oss faktiskt i bilen och åkte ut till Kungskurva och insåg... Oh. Jag kommer att berätta, jag kommer komma till det. Du, det hade ingenting med det att göra. Så. Nej. Vi satt oss i alla fall och åkte ut för tidigt i Kungens Kurva. Och slutade med att vi åkte ut senare. Och så visade det sig att den soffan som vi ville ha. Den finns bara online. Surt. Men jag kan visa vilken soffa det är. Där. Kom igen. Syns ju inget. Det är jättedåligt, det får klippa bort. Det är i alla fall, ja, där ser man lite. Soffan Sami från Chili. Men soffan vänta. Sami. Så nu kommer det säkert synas. Nej. Du kan ju inte ta skärmljus mot skärm. Jo, det kan jag visst. Nej, vinklan nedåt. Ännu mer. Så, lite till. Det är ingen som ser. Lite ser man. Så, jag kan kanske få in en bild här någonstans. Jag kan längta. Nej. I alla fall. Så, ja. Så nu står vi i valet i kvalet om vi ska beställa en soffa utan att titta på den. Tittar vi på den, men inte provsett. Jo, vi har ju sett bild på den, men vi har inte fått testa den. Eller om vi ska gå på en annan soffa, men vi båda gillar den här soffan. Nej, vi kan inte provköra först. Du. Det var lite snäskigt. Ja. Hade det varit så att du hade sett en bild på mig innan, då hade det varit någon typ tidning eller fotoalbum, för du är inte så teknisk. Mm. Ja. Du hade inte gått in på en dating-app och träffat mig. Nej. Nej. Kom. Kan du komma? Jag visar bara min häftiga crossfit-arm.